Bedra! Nu har vi råd med flera slipsar. Har vi verkligen råd? Har vi råd med flera slipsar? Har vi verkligen råd? Har vi råd med flera slipsar? Har vi verkligen råd? Är det inte här om någonstans som vi borde strama åt? Har vi råd med fler portföljer och allting som bara bärs iväg? Har vi råd med fler portföljer och hur allting bärs iväg? Blir det inte tungt att bära ända ner till Bryssel och Genève? Med fler kostymer? Det är frågan i min sång. Nu har vi råd med fler kostymer? Det blir frågan i min sång. Blir inte svårt att jobba om manschetten är för trång? Så har vi råd med flera slipsar? Har vi verkligen råd? Som vi borde strama åt.